Idag så har vi vaniljälskaren och smörälskaren och bakverksälskaren och matälskaren Johan Hedberg här. Och idag ska vi få lära oss allting om vanilj. Och Johan, jag tänkte jag skulle börja med att fråga dig just det. Vad är egentligen vanilj? Alltså är det en buske? Är det träd? Växer den i marken? Hur... Det är en orkidé. Så det är frökapseln från en blomma. Men blomman måste ju vara... Jättestor. Typ gigantisk. Vi pratar trädstor. Ja. Men det är en blomma? Ja, det räknas ju som en orkidé då. Så att då är det väl en blomma. Någon så här kommer att slå mig på fingrarna på det här. Men det är en orkidé. Okej, och var finns den? Madagaskar, den kommer från Mexiko ursprungligen. Men så har den liksom i alla de varma regionerna runt Indiska oceanen, så Tahiti, Franska Polynesien, Madagaskar, Mexiko finns det fortfarande en del i. Mm. Är det som viner, liksom att det är så här, ja, den här vaniljstången, den är min sann ifrån, och så är det något tjusigt, eller är det samma lika överallt? Mm. Alltså på det stora hela är det samma lika. Man kanske kan känna vissa skillnader, men det har mycket att göra med vad det har varit för temperatur när de har odlat dem och så. Nördig behöver man inte vara? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att så nördig kanske man blir när man håller på jobbet med vanilj i 10 år, men man behöver inte vara så från början. Från början så räcker det bara att man håller koll på om det är vanilj eller om det inte är vanilj. Men det finns väl inga stänger som är inte vanilj? Nej, jag tror inte det. Men det kanske, vem vet. Men ska vi liksom strunta i det här liksom superfinliret och bara nöja oss med att göra skillnad på till exempel vaniljpulver som man köper i de här små burkarna som man har när man bakar? Eller i alla fall har jag det och hade det när jag växte upp också. Typ någonting sånt här. Vad är det där för någonting? Det där är vaniljpulver. Det är vaniljpulver. Ja. Och det är ju då en vaniljstång. Och vad är det här? Och det är vaniljsocker. Okay. Men det är fortfarande vanilj. Mm. Så här i pulvret, då är det torkade stänger som man har pulveriserat. Okay. Och det är ju ganska smidigt att ha hemma. Ja, det är den. Ja, och det här då, det är lite av det här som man har blandat med socker. Okay. För vi är ju vana vid att ha vaniljsocker. Det finns mycket recept kvar som där det står vaniljsocker. Ja, gud ja. Ja. Du känner ju vad det doftar. Ja, men inte så mycket om den där. Mm. Men det är för att du också har stått och hållit i de här tidigare. Jag vet, så att jag luktar liksom jättemycket vanilj. Jag älskar ju vaniljdoft i för sig. Jag har ju väldigt många så här krämer och parfymer med vanilj. Väldigt populärt. Jag älskar också vaniljdoft. Ja. Det är inte lika vanligt med herrparfymer med vanilj. Men jag hängde in några vaniljstänger i klädkammaren hemma. Ja. Det gick jättebra, tills min sambo undrade om jag var helt tokig i huvudet. Som liksom. Men du, det om vanillin... Vanillin måste jag fråga dig om. För det har vi hemma. Ja, det är också ju... en sån här burk med pulver. Jag vet, som man växte upp med. En Exakt. Röd lock, då var det bakpulver och blått var det vanillin. Och så ska man ha något kryddmått i när man bakar. Och grejen är så här, att en lång historia kort, så finns det i en vaniljstång så finns det runt 150 smakämnen. Den är full med smak. Den starkaste av dem, det är vanillin. Och det går att framställa på liksom, konstgjord väg på olika sätt så. Och då får du bara en av de här vaniljsmakerna. Ja. Och det blandar du med socker och så får du ett vanilinsocker. Mm. Så vad som händer det är ju att du får ju liksom en väldigt skarp smak. Medan det här är som en, nu kommer jag låta lite nördig, men det är som en stor bukett av mängder med smaker som gör så himla mycket. Men är det lite mer onaturligt då också, tänker jag, vanilin? Man vill ju helst inte att det ska vara jättemycket kemikalier. Nej, men det finns... Det är en svår fråga idag att prata om. Men ska man hårdra det så är det ju så här att det är ju konstgjort framställt. Mm. Men hade det varit farligt att äta, då hade vi inte kunnat köpa det i svenska butiker. Nej. Jo, men du har kanske. Inte... Ja, just det. Vi kommer in på det senare. Kolla, Johan. Det här är alltså så duktiga, där har vi... duktig redaktör Jesper som har plockat fram en bild genast för att vi ska få se hur den här orkidén som vaniljstången kommer ifrån ser ut. Precis. Och de där är ju väldigt känsliga för väder och vind och så. Så vi vet att förra året då regnade det alldeles för mycket. Och då var det stora delar av skördarna på sina håll förstörda. Framförallt på Madagaskar. Ja. Som är vanilj. Och då blir vaniljstängerna jättedyra. Ja, precis. Så det blir ju så. Tillgång och efterfrågan som vanligt. Men nu måste jag fråga, vad kostar... Alltså man köper dem ju i såna här märkliga glasburkar. Varför gör man det? Ja, men det är för att de inte ska torka. Okay. Och för att de ska vara liksom smidigt förpackade för butiken att kunna hantera. För det känns ju lite som ett blodprov som man får säga. Men det är också så här att de är ju väldigt fräscha. Därför att du använder ju 1-2 stycken. Jag köper in dem i 5 kilos säckar. Aha, men okay. Jag kanske använder lite mer än vad gemene man gör. Ja, här finns det ju massor med symboler för att det här är
ekologiskt och fair trade och jag vet inte allt. Jo, men, det var ju bra att du tog en sån. Det är väl så här att många familjer idag livnär sig på att odla vanilj istället för att kanske odla andra grödor som inte är lika bra för miljön och inte lika goda för gommen. Så att det är väldigt bra liksom, näring för många att syssla med. Alltså, jag tänkte att jag skulle hjälpa dig att sätta igång, för du håller på med en vaniljkräm. Så vi ska göra lite bakverk. Ja. Grunden är så mycket goda bakverk. Du ska få berätta mer om hur man gör vaniljkräm. Och sen är jag väldigt nyfiken på hur man omsätter. Om det står ett kryddmått vanilin, hur mycket av de här kärnorna ska man då ha i? Det ska bli spännande att höra, men det får vi vänta med. Vi tar det lite senare. Ja. Du hade så mycket spännande att berätta, Johan, det är det. Johan, du gläder oss i alla fall och värmer oss med vaniljskola denna lördag morgon. Varm smak brukar man kalla det. Ja, väldigt härlig smak. Mm. Nu har jag gått och nallat lite för mycket. Men vi tittade på en bild som en Lars Jonsson skickade in till oss som vi älskade. Som vi kan titta på med hur mycket som helst. Hur mycket som helst. Lars Jonsson har skickat in en bild på sin egen vaniljorkidé. Och den är, skriver han, vad var det, 7-8 meter som han har i badrummet? Ja, det ser ju inte orimligt ut. Han har ju ganska stort badrum på Bali. Jag kan säga så här, vaniljnörderiet, där klår han dig. Alltså han borde vara här, jag känner han borde, det. Jag känner hinner vi också få det. Hit honom? Skriv mer, Lars, till oss och berätta om din vaniljpassion. Sen var ju du, Johan, lite nyfiken på vad mer han odlar i sitt badrum också. Ja, det där kan vi ju, jag sa ju inte det med flit, men man kan ju undra. Det är en tacksam miljö. Ja, tropiskt. Men det var Lars Jonsson. Sen har vi faktiskt fått ett mejl från Bo Olofsson. Som, vi pratade ju om vanillin som du var så här, nej, kanske inte i så fall hellre vanilj, sa ju du. Och då berättar han så här att vanillin görs av rötved. Alltså torrt gammalt granvirke. Ja, visst. Men det är ju helt, då är det väl mycket bättre med vanilj? Absolut. Jo, men det är ju bättre rent smakmässigt. Men jag menar, det är ju, man kan också tycka att det är fantastiskt att det går att utvinna smakämnen ur gammalt trä. Ja, fast ändå, det är inte det man tänker sig när man sitter och äter sin vaniljkräm. När du köper sin eklär med vaniljkräm så vill man ju helst inte att det ska vara så här röt ved i den. Och vaniljglass, du vill ju ha vanilj i den. Helst. Bara. Och inte ett krav, men helst. Tack snälla Bo Olofsson för mejlet. Det är väldigt, väldigt roligt när ni är med oss. Och i alla fall lär mig en massa saker, inte dig då förstås. Nu är det så här, det leder oss osökt in på. Jag frågade dig. När man har ett recept och så står det så här, ja men vanilin eller om det står vaniljsocker eller vad det nu kan stå. Så står det ju typ ett kryddmått eller en tesked. Tesked brukar kunna stå. Ja. Så hur ska man omsätta det till riktig vanilj? Ja, det beror lite på hur mycket de här smakar. Men jag brukar säga så här, står det en tesked vaniljpulver eller vaniljsocker, ha i en stång. Det är väldigt sällan det blir för mycket vaniljsmak. Okej, en stång motsvarar en tesked. Är jag är lite fyrkantig, jag behöver veta. Ja, vi säger det då. Och då kan inte du bara snabbt öppna en och visa hur man liksom extraherar vaniljen. Jo, men här... Är ni med nu så att ni ser när Johan... Jag väntar så kameran hinner få en ordentlig bild där. Så. Här har vi en stång då. Så bara lägger vi ner den och sen skär vi ett snitt rakt igenom den så här. Yes. Och då så öppnar den sig så här. Sen bara vänder vi på kniven och så skrapar vi med baksidan. Och då får du ut så där. Ja. Men det man ska tänka på är ju att smaken sitter i oljan. Och det är den som sitter runt kornen. Men den sitter också kvar i den här stången. Ja. Så när vi har kokat en vaniljkräm, då slänger jag den i mjölken. Och den får koka med. Ja. Men om den är torr så här, då lägger jag in en burk med strösocker. Så tar sockret smak av vaniljstången och så blir det vaniljsocker. Grymt att ha på en paj eller någonting sånt. Men man, men man använder det som vanligt strösocker Ja, visst, då? Det är bara det att det har vaniljsmak som en liten bonus. Mm. Aha, hur länge måste det ligga i sockret då? Men gärna några veckor, men det kan ju ligga i ett halvår också. Den här klarar sig liksom, den här kan ju liksom inte bli dålig. Den kan inte börja mögla eller ruttna eller någonting. Ja, men det är ju bra att veta. Ja. Men du, vi hinner aldrig med det vi ska göra. Du har inte ens berättat. Nu, vi har bara liksom göttat oss i vaniljen och vaniljkrämen. Yes. Vad är det du ska göra? Jo, men vi ska göra eclairs. Och det är ju, du vet så här petit chouer som man fick när man var liten med någon grädde och lite så i. Det är en fransk variant som är som en liten vanilj, eller en vad som heter en petit chou-bakelse med vaniljkräm inuti. Och sen så lite grädde. Det är en sån här ljuvlig, nätt fransk grej. Och sen jag vill inte vara petig, men om man då inte vet vad en petit chou är, och alltså inte har någon referens till varken eclair eller en puffig boll. Men vad är den gjord av? Ja, den är gjord av mjölk, vatten och smör. Mjöl och ägg. Och sen så puffar den upp sig i... Det är jättefin i ugnen. Det är nästan som att det vore
friterad eller den är så här luftig. Jag tror att det är gott att fritera den. Du vet, det är det som är grejen. Ja. Men den blir frasig utanpå så blir en luft som ett lufthål inuti och det är det du fyller med lite allt som en croissant fast bättre. Ja, jag försöker bara hitta någon referens där. Exakt. Du ska få fortsätta med det så kommer vi tillbaka till dig. Johan, nu ska jag överraska dig med ytterligare en sak. Vi har ju vaniljskola för er som är lite nyvakna så har Johan passionerat berättat om vanilj hela morgonen. Och jag har blivit så fascinerad så jag har ju glömt att vi ska göra en massa grejer av den här vaniljen. Men så var det så att Lars Jonsson skickade in bilder på sina vaniljplanter, orkidéplanter som han har hemma i sitt badrum, 7-8 meter höga. Och du blev helt... Ja, men jag vill ju ha hit honom. Ja, du vill, du vill ju typ bli bästis med Lars. Ja, det vill jag. Men nu ska du få se en bild till. Det är nämligen så att en Marie har skickat in till oss det som Marie Vidén, det som Lars då inte riktigt hade uppnått än. Det blev lite tittartävling. Ja, men det blev ju det. Det här är alltså en vaniljorkidé där blomman har slagit ut. Ja, jag antar att det finns någon form av att det är nästa nivå på det. Att det är liksom det som är svårt att lyckas med. Ja, jag kan säga så här. Ja. De här klår dig med hästlängder. Men, fast ändå inte, för du är superhärlig och bra ändå. Men det är imponerande. Och att de liksom, ja, men vi måste åka hem och träffa dem. Det känns lite eller så. Eller hur? Ja. Du vill ju hänga med de här människorna. Ja, men... Nu sköljer jag av fingrarna lite grann här. För jag vill att du ska sätta mig i arbete. Ja, men jag tänker så här. Vi ska ta och fylla de här små formarna. Ja, förlåt. Madame. Thank you. Här har vi nämligen någonting som är så himla gulligt. Ja. Det är, de kallas för Cannelé de Bordeaux. Cannelé de Bordeaux, exakt. Alltså cannelier från Bordeaux. Nej, korrekt. Det kunde till men och med vad är cannelier? Ja, cannelier är som en liten kaka. De kommer att se ut så här. Är det som en liten sockerkaka? Nej, det är som en liten pudding skulle man kunna säga. Därför att det snackades om att förr i tiden, då hade de, nu är de här gjorda lite tidigare i morse, så att, och då ska de vara lite krispiga utanpå. Mm. Men förr i tiden då kom det mycket rom till Bordeaux. Mm. Och så hade man väldigt mycket ägg. Och då gjorde man som en äggkaka. Och så hade man i lite rom och vaniljstång. Lukta på det här en gång. Men det luktar ganska mycket deg. Alltså det luktar lite, jag har ju varit pizzabagare. Ah. Det luktar lite pizzadeg. Ja, ah, det är ju mjölet i den då. Ja, precis. Ja, och det förändras som ju tack och lov sen när den åker in i ugnen. Ja. Och sen så... Jag trodde det skulle lukta mer rom och vanilj. Ja, vi kan ha i lite mer rom om du tycker det känns ja, det tycker behagligt. Jag. Ja, okay. Ja, men det fixar vi det. Men sen är grinden att så gör man dem i de här kopparformarna. Ja. Därför att de leder ju värme väldigt bra. Och sen så inuti så har man en blandning av bivax och olja. Varför då? Därför att de får en sån här fin och härlig, liksom krispig yta. Ah, men bivax, då äter man det? Ja, absolut. Men du, det är såna här? Ja. Vad köper du dem i affären, eller? Ja, men ofta så kontaktar man ju någon biodlare och frågar om man kan få köpa loss lite. Okej, okay, men det är lite överkurs. Men det finns väldigt mycket biodlare idag. Vi ska fast nu... Ja, okej, lite överkurs. Ja, nu är det går att beställa på nätet. Lite smör går bra också. Mm, ja, alltid. Du måste få lukta på den här också. Mm. Det här är, som vi pratar om olika sätt att hantera vaniljen. Det här är vaniljextrakt. Det är mörk rom och så ligger det vaniljstänger i den. Ah, nu! Yep. Nu har vi både rom och vanilj. Det här var gott. Förstå hälla ner det här när man gör en glass då. Ah. För rommen frigör, alkoholen frigör liksom smakerna i vaniljstången. Rom är ju en av få riktigt goda spritsorter, tycker jag. Men säg inte att jag sagt det till Steffo Törnqvist, för då kommer han typ halshugga mig. Du, vi börjar fylla upp de här och gör det vi ska göra, så är vi tillbaka snart. Ja, ja, snart strålande. Är det matdags. Yes. Ja. Nu så, kära vänner, nu har vi pratat vanilj hela morgonen. Och jag har varit så exalterad över denna råvara, så jag har inte knappt låtit dig få arbeta, för jag har ställt så mycket frågor. Och så har vi Ebba här. Hej, god morgon! Hej, välkommen! Gud, så gott! Hur smakade det? Vi gick helt ifrån schemat, du och jag. Tänkte på det. Du och jag har inte gjort någonting som vi ska. Det fanns men en plan och den bara sprack direkt. Jag tror att man har kunnat liksom känna av entusiasmen och passionen för detta med vanilj. Vi inte har varit helt döda kring det här. Nej, verkligen kan man inte. Säga. Och det är så roligt att engagera folk där hemma också. Vi har ju fått in bilder på vaniljorkidéer som folk har i sina badrum. Det är ju helt galet. Det är min bästa som har hänt idag. Ja, men det är faktiskt. Det har varit underbart. Jag skickar bort ett glas till dig. Berätta nu, förutom att Lars har varit det bästa som har hänt dig och hans bilder. Men berätta vad det är du har gjort så att vi får liksom lite rekapitulera allting. Det är en petit choux-deg. Alltså en deg som man gör på... Ja, smör och mjöl och mjölk och ägg och vatten som man spritsar ut till avlånga som petit choux. Då kallas det för eclairs. Så vi har fyllt dem med en vaniljkräm som vi har gjort på en vaniljstång. Mm. Och
Sen så har jag bara spritt, eller haft på lite florsocker på för att det ser lite fint ut. Mm. Och sen det här bredvid då, det är cannelé de Bordeaux, eller cannelé. Det är och de där, ja, och nu skulle jag vara så här att de där som står lite ljusare där borta, de skulle jag inte äta nu direkt, för de har precis kommit ut ur ugnen och de är vansinnigt varma inuti. Jaha, ja. Så man måste vänta tills de har svalnat av lite grann. Ja. Så du kan, de tar de andra som har lugnat sig lite bredvid där. Ja. Det som är häftigt med de här, det är att det är supermycket ägg, det är lite rom och vanilj. Och de är, man kan göra dem i de här traditionella kopparformarna, men man kan köpa silikonformar också. Får man smaka? Precis, det är viktigt för att de här formarna som du har valt, de är ju söta, men herregud vad dyra de är. Ja, de är svindyra, verkligen. Det är så här. Men jag motiverar det med att jag ska ha med dem. Liksom, ja, men du jobbar ju med det. Ja, jo, men vi precis. Andra vanliga dödliga, vi kan ju nöja oss med silikon. Mm. Jag tänkte precis fråga dig vad du ska ha i programmet imorgon, Ebba. Alltså, ja, va? När du står med hela... Det här var ju så gott. Ja, men jag vet, det är... Förödande. Dessutom så har vi champagne, men det ska vi smaka av om en liten stund. Nu Gud, vilken härlig lördag. Ja, jag vet. Just det. Så kommer de härliga champagne. Modeller och visa frisyrtrender, säger jag, titta på dig. Ja, ja, mamma, ja, för jag är världens mest trendiga frisyr. Jag ska vara med till en ikväll som ja, men lycka till då. Så glad över Johan. Johan, snälla berätta bara, du har varit i champagne. Ja, visst. Det är därför vi dricker rosa champagne. Ja, och sen också därför att man dricker i vanliga fall inte champagne till söta bakverk. Varför gör man inte det? Därför att det skär sig lite. Men om vi har som i det här fallet en extra söt champagne, då passar det väldigt bra ihop. För då liksom gifter de sig bättre. Ja. Det är den enkla förklaringen. Gud, vad härligt. Jag tycker synd att jag måste smaka på den här. Ja, men, skål. Skål. Den är ju vilket så snygg stort också. Glas ska det vara så här. Tanken är återigen har motiverat ett köp hem med att jag ska vara här. Men tanken är att det här ska få fram liksom just den här druvans liksom speciella egenskaper. Så det är lite trevligt. Gud, jag har ätit prinstårta hela veckan här, eller har vi gjort i studion? Ja, och så äter man, dricker man champagne. Gud, ja, och imorgon kommer Sebastian också, han ska också göra härliga grejer. Så är det nytt bra, bra liksom. Mycket, att följa upp, bra liksom. Jobb ändå, ja, Ebba. Ja, väldigt bra till häng kvar nu. Ebba kör ju Nyhetsmorgon söndag imorgon, det får ni inte missa. Johan, du hänger kvar för det, hela studion kommer fyllas av människor som jobbar på TV4 som kommer vilja komma hit och smaka. Här, ja. På våra vaniljeklärer. Jag kommer aldrig mer använda vanilin utan jag kommer att använda vaniljstänger. Johan, du har redan serverat dina goda eklärs med din hemmagjorda vaniljkräm och med den här rosa champagnen från champagne. Ja, champagne måste vara från. Jag vet att den måste vara det. Men jag har kanske druckit ett par klunkar för mycket för att riktigt ha styrsel på tankarna. Men du, jag ville bara säga att det är så härligt att du är kvar. För att alla vill ju att du ska vara kvar. För hela huset vill ju smaka. Så att var kvar till slutet. Till the bitter end. Vi har inte så många kvar. Du har liksom försvunnit iväg lite här, lite löpande. Då gör jag så här. Då tittar jag upp på mina kollegor som är där uppe på redaktionen. Skynda er ner, för snart är det slut på det här göttiga.